Idag tänkte jag att jag skulle prata lite om self-care och hur jag har anpassat min self-care-rutin efter livet i karantän. Jag tänkte att det skulle vara lite gulligt om ni fick typ följa med. Jag har en self-care-dag och så här, titta på när jag tar hand om mig själv och så. Jag är typ världshistoriens minst krävande person när det kommer till så här, att ta hand om sig själv. Vilket låter supersorgligt, men det är inte det, jag lovar. Det gör livet mycket enklare för mig. Så jag tror att det är en bra inställning att så här, när man är i karantän att inte göra det för komplicerat för sig. Tänk om du så här, fick slut på dina Lush bath bombs och så kan du gå ut och köpa fler. Då kommer så här, hela din self-care-dag vara förstörd. Men om det enda du behöver för att ha så här, ett trevligt bad är varmt vatten, då kan du typ klara dig när som helst. Även om det så här, är slut på varmvatten så kan du koka vatten och så här, hälla i det i badkaret. Men till och med jag har fått anpassa mina self-care-rutiner lite efter situationen. Typ en vanlig dag då jag vill så här, ta hand om mig själv lite extra. Typ en self-care-dag kanske man kan kalla det. Så brukar jag göra så där några få saker bara. Vanligtvis så låter liksom dagen fortskrida som vanligt. Men med lite extra spice inkastat, va? Inte drogen spice. Men så här, lite krydda. Ni fattar. Jag tänkte att för att göra det här lite mer intressant än att jag sitter och pratar så tar jag med er på en av mina så här self-care-dagar. Många av sakerna är så här ganska vardagliga. Jag gör dem typ vanligtvis också, men under sådana här dagar så vill jag liksom samla alltihopa och göra så mycket av det som möjligt på en dag så att jag mår så bra som möjligt. Jag hade en sån dag idag och jag ska nu låta er följa med och se på. Det är inte det kul? Det är jättekul! Och samtidigt så delar jag med mig om några tips. Då så. Tillbaka i tiden. Tips nummer 1 är att börja dagen på rätt sida. För min del så betyder det att äta en god frukost, någonting som inte gör så värst ofta. Men för dig kanske det betyder att ta ett yogapass eller gå ut och springa. Bara ta en liten stund för sig själv, kanske andas lite. Jag tycker om att äta min frukost vid fönstret. Speciellt så här på vårkanten. För nu är det så mycket härliga dofter och fågelsång. Det är liksom en lugn stund för mig själv bara. Så tips nummer 1 är att påbörja dagen på ett sätt som känns rätt för dig. Och som gör så att du mår bra. Tips nummer 2 är städa upp lite. Du behöver inte städa hela din lägenhet eller hela ditt rum. Det räcker med ett hörn. Så kommer du må så mycket bättre rent mentalt. Och du kommer ha ett utrymme i ditt rum där du kan känna dig tillfreds. Så där det är rent och fint och städat. För min del så tycker jag om att lägga undan alla kläder som är framme. Jag tycker om att bädda min säng. Det är liksom en ganska enkel sak som jag skulle förespråka att man gör lite då och då bara i sitt vardagliga liv också. Men speciellt under sådana här dagar. Tips nummer 3 är lite i samma genre och det är organisera en del av ditt rum. Det kanske är din garderob som behöver organiseras eller så är det en bokhylla, pysselhörna eller vad som helst. Någonting som jag har skjutit upp lite är att göra den här hyllan som jag använder lite som nattduksbord. Jag tänkte att det här var perfekt tid för det eftersom det blir liksom en mindfulness-övning typ. Tips nummer 4 är att sitta ner och bara tänka på någon du tycker om. Det kan vara en vän, det kan vara någon du är kär i, det kan vara en förälder eller en annan släkting. Och speciellt i sådana här tider så kan det kännas väldigt svårt att vara separerad från människor. Så det kan vara bra att tänka på alla goda minnen man har tillsammans och tänka på hur mycket man saknar dem. Sen så kanske det blir lite jobbigt när man gör det för länge och då kanske man typ börjar gråta och sen så blir det svårt att andas och då får man lite panik. Det blir jobbigt för man tror att man ska dö typ och sen så tänker man på döden och så tänker man på ens föräldrar och så tänker man nu kommer corona och typ tar oss allihopa. Så det är bäst att göra det kanske i moderation. Men jag tycker ändå det är en fin tanke att de finns där ute och jag kan tänka på dem. Det är härligt liksom. Tips nummer 5. Ta ett bad eller ta hand om dig själv på något annat sätt. Jag tycker om att ta ett bad med lite badsalt. Det luktar gott och det bubblar fint.
Gör någonting som gör så att du mår bra både kroppsligt och mentalt. Tips nummer 6. Ta en promenad. Gå ut i skogen eller gå ut någonstans där naturen finns. Där du inte är i kontakt med andra människor. Titta på en sjö eller en sten eller kanske ett fint träd eller så. Tips nummer 7. Genomför din vanliga rutin. Men ta lite extra tid för det. För min del så är det viktigt att tvätta ansiktet. Och vanligtvis när jag har en self-care-dag så tycker jag om att fokusera på bara ansiktstvättningen. Bara insmörjandet av krämer och så. Det gör att man känner sig lite ompysslad och det känns lite lyxigt. Lite som en spa-upplevelse fast det är du som är både spa-personen och personen som är på spa. Då så, då har vi nått slutet på videon. Gud vad sorgligt. Jag hoppas att det här har inspirerat lite eller gett lite idéer, satt igång kugghjulen. Kom ihåg att ta hand om mig själva trots den rådande situationen. Det är ingen anledning till att så här freaka ut. Allt är lugnt. Det är chill. Det är stabilt. Det är verkligen inte stabilt, men vi låtsas att det är det. Hur som helst, tack så mycket för att ni har tittat och vi ses igen imorgon där jag är tillbaka med en annan video. Hejdå! Så jobbigt, man får typ ont i hjärtat och så. Min kropp är rädd.